Har det hänt någonting kul på telefonen nu då? Va? Vänta, va? Naga TV, känner er utmanade? Nej, nu jävla. Vad har ni blivit utmanade i? Naga TV, känner er utmanade? Vad är det här nu då? Ska vi se. Vad har ni blivit utmanade i? Mer challenge? Okej. Okay. Jag tänkte det skulle vara kul att testa på. Det är att dricka en sån här mer. Okej. Okay. Okej, okay. Jaha, ja nej, självklart. Challenge accepted, så nu ska vi allt visa dig, kör vi. Hej. What up? Hallå, som ni såg precis så har vi blivit utmanade av Naga TV på att dricka en mer val utan händer och få bara använda munnen då. Och ja, vi får öppna dem först, så det är jävla tur det, för annars hade det här gått rent åt helvete. Men frågan är på hur fan du ska klara det. Jag kan inte ens dricka så här mycket, jag dricker ju inte ens en kolaburk på en gång, utan alltså jag dricker typ halva den och sen låter jag den stå i kylen, sen dricker jag den senare. Får den sinne i munnen? Ja, fan knappt alltså. Vad förbjudet det här ju, ser vi direkt. Så jag tycker att vi bara kör igång och så låter vi timern gå. Så ja, vi öppnar väl i början. Och jag kommer tyvärr inte ihåg vilken tid Naga TV fick, så ni får gå in och kolla vad det är på hans kanal. Jag skriver en länk i beskrivningen så ni snabbt och enkelt kan hitta in hos han. Jag klarar inte av att dricka så mycket, det är fan, alltså det är en halv liter. Ja, när det är på ett så kör vi då. Är ni beredda? Är ni beredda? Då är vi beredda, då kör vi. Trycker jag, är du beredd? Nej. Nej, då kör jag. Nu. Jag har fått upp den. Du har liksom inte kvar i din. Nej, det är så lätt. Åh, oh, gud! Åh, oh, det var mycket jobbigare än vad jag trodde. Jag fick inte upp min. Jag tror att jag gjorde det på 22 sekunder. 22 sekunder klarar jag den på. Vill du försöka igen? Det gör ont i mina tänder. Ja, du klarar inte det då. Det var din gongo. Kör! Ja. Den är rätt god i alla fall. Ja. Ah, ja, du klarar inte det. Nej, men det visste jag ju redan att jag inte skulle göra. Åh, herregud. Att jag skulle få upp den här med mina tänder. Det är helt omöjligt, jag kan ju fan knappt bita igenom knäckebröd för helvete. Okej, okay, det var fan så mycket jobbigare än jag trodde. Så tack som fan, Naga TV, för utmaningen. Herregud. Nej. Jag var jättedålig. Men det är okej. Okay. Så, då är den tjänsten gjord. Ja, mer i hela ansiktet. Vill du ha mer? Nej. Jag vet tyvärr inte vem jag ska utmana, så ni som känner er manade att göra den här challengen, varsågod att testa. Och så får ni se om ni klarar den snabbare, för det är fett jävla svårt att svälja med öppen mun. Ta fan ett äpple, för det bränner som fan i halsen. Så, det var allting för den här gången. Så glöm inte bort att tumma upp klippet. Om du är ny, så prenumerera. Och som alltid, peace out.